Lyssna endast på denna inspelning när du ligger i sängen och är redo att somna. Den här ljudfilen som du nu lyssnar på syftar till att få dig att slappna av och somna djupt och bekymmersfritt. Du kan lyssna på det här när du är på väg att somna, men också om du skulle vakna och inte kan somna om. Börja med att lägga dig till rätta och stäng dina ögon. Hitta en ställning som är skön och avslappnande och bara ligg där och lyssna på min röst. Börja med att ta en liten stund och bekanta dig med ljuden som kan finnas runt omkring dig. Ljud som du kanske kan höra från rummet du befinner dig i. Ljud som kanske kommer utifrån. Alla eventuella ljud som du kan höra kommer inte störa dig det minsta. Och därför kommer de hjälpa dig att slappna av djupare för varje gång du hör de här ljuden. Och när som helst under den här inspelningen, om du känner att du vill ändra din ställning och lägga dig mer bekvämt, så är det bara att göra det. Och det kommer inte störa din avslappning det minsta, utan snarare göra dig mer avslappnad. Börja nu med att ta några medvetet djupa, långa andetag. Där du andas in långsamt för att sedan hålla andan en kort stund och sedan andas ut långsammare än du andades in. Och bara känna att du slappnar av helt när du andas ut. Gör det här nu för dig själv en stund. Andas in långsamt och landa en stund och andas ut långsamt och bara slappna av. Precis så, och fortsätt andas så. Och då kan du hitta en naturlig andning och fortsätta bara andas helt normalt i en takt som känns naturlig för dig. Och många kan med hjälp av den här övningen känna att man redan av den blir mer avslappnad. Du behöver göra nu och ligga där och känna sängen under dig. Lyssna på min röst. Och du ska veta att det finns tidpunkter för allting. Så som jobb och umgänge och lek. Men den tiden är inte nu. Nu är tiden inne för dig att du ska slappna av och vila nu. Vilket gör att du blir mer och mer avslappnad ju längre du lyssnar på den här inspelningen. Vilket i sin tur gör att det är enkelt att låta denna avslappning glida över i en djup sömn. Och du har nu valt att lyssna på den här inspelningen. Och vill med hjälp av den slappna av och kunna somna snabbt
och effektivt, vilket gör att du när du blir tillräckligt avslappnad och har släppt allt förutom känslan av avslappning bara kan flyta in i en djup sömn. Även om du inte har kommit till slutet av den här inspelningen. Börja slappna av så vill jag att du och jag tar en resa in i drömmarnas värld tillsammans. Min röst kommer hela tiden vara med dig. Och jag vill att du ska känna hur lätt det är att somna samtidigt som jag kommer hjälpa dig ner i en djup, rofylld och vilsam sömn. Att du börjar med att du föreställer dig att du befinner dig vid en alldeles underbar och härlig strand. Där temperaturen är helt perfekt. Och du kan se det glittrande havet där du står under skuggan av några palmer. Med palmerna sträcker sig längs strandkanten. Du kan känna en härlig bris i ansiktet från havet. Och känna lukten av hav. Man kan lägga märke till havets glittrande nu. De sena solstrålarna speglar i havet. Du kan höra vågorna oavbrutet slå in mot stranden. Föreställ dig att du kan se ett hus som du vid det här tillfället bor i, vid stranden. Ett hus med en fin, härlig veranda som ligger i en behaglig skugga. Vem vet, kanske är du här på semester eller kanske är du här för att slappna av och bara ha det bra. På verandan ser du den mest inbjudande hammocken du kan tänka dig. En hammock som bjuder in till vila och återhämtning. Föreställ dig att du sjunker ner och lägger dig bekvämt och skönt på hammockens mjuka kuddar. Och när du lägger dig till rätta och sjunker djupare ner i hammocken kan du höra måsarna skri. Men dagen går mot natt samtidigt som vågorna slår in om och om igen med ett sövande ljud, vilket får dig att slappna av fullständigt.
du ligger stänger du ögonen och kroppen blir tung, så tung. Tänk tanken och föreställ dig att du, där du ligger i hammocken, stänger dina ögon igen. Och igen. Och för varje gång du stänger dem i fantasin så sjunker du 10 gånger så djupt ner i ett skönt, avslappnat tillstånd. Och stäng ögonen igen och bara sjunk djupare och djupare. Precis så. Där du ligger, somnar du nu och drömmer att dina ögon är så tunga att de faktiskt är gjorda av stenar. Ett par stenar som man kan låtsas att man kan slänga ner i havet. En bit ut där det är lite djupare. Och låta dem sjunka ner, djupt ner, åt botten. Och bara låta stenarna fortsätta ner. Djupare och djupare. Och man kan föreställa sig att de här stenarna kan se saker under ytan. Kan se saker som att hela havet förbereder sig för natten. Och det lugn och ro som kommer med natten. Alla varelser släpper allt de har varit med om på dagen. Och låter dem sakerna bara försvinna bort. För nu är det natt och då är det dags att vila, återhämta sig och reparera kroppen. Allt det andra, det har sin tid, men det är inte nu. Nu är det dags för att vila. Det är dags att somna nu. Så släpp bara taget och sjunk in i en djup, behaglig vila. Precis så. Så är det under ytan lugnt och stilla. Hur oroat än havet är på ytan så vilar lugnet här nere. Här nere där havet gör sig redo för natt, för en vila. Fylla på energi till imorgon. Det finns ett lugn som smittar av sig. Ett lugn som fyller dig för varje andetag du tar. Som bara gör att du slappnar av mer och sjunker djupare och djupare. Precis så.
kan se en krabba som kryper in i en liten håla och även han gör sig redo för natten. Det är nästan så du kan föreställa att han gäspar där inne. Föreställ dig nu att du ser dig själv uppifrån, liggandes på den där hammocken på verandan, djupt sovande. Se hur avslappnad du ser ut, där du sover tungt och djupt. Tillåt dina tankar att gå till gånger du har varit med om, då du har varit så otroligt trött och då du kommer ihåg att du sov djupt och perfekt hela natten. Precis så ser det ut att sova där du ligger och sova djupt. Föreställ dig att du flyter in i dig själv, liggandes där och fylls av all den trötthet och avslappning som den personen som ligger där i hammocken har. Flytt in i den personen och fylls av den trötthet och avslappning nu. Precis så. Alla tankar på annat än att sova nu kan du låta bara försvinna. Försvinna som ett
löv som åker ner för en pålande bänk och bara försvinner bort i världen. Och så har vi 3, 10 gånger mer avslappnad. Det är dags att somna nu. Det är dags att vila. Och få den återhämtningen som du så väl behöver. Djupare. Och nu är du ännu närmare att somna än du var på förra numret. Och ju närmare du kommer, ju tröttare blir du. Sista siffran. 10 gånger så djupt. Släpp taget. Och somna nu. Precis så. Det är när som helst lätt att bara släppa taget och somna nu. För varje andetag du andas in, andas du in trötthet. Och varje andetag du andas ut, andas du ut allt annat. Fortsätt ner igen, djup, avkopplande vila och låt den övergå till en avslappnande sömn. Föreställ dig att din kropp är som en luftmadrass, som man öppnar alla ventiler så att all luft bara åker ut och slappnar av fullständigt. Imorgon kommer du få alla fördelar som den här djupa sömnen för med sig. Det är dags att sova nu. Oh.
tryck. Sov nu. Thank you.
tryck